Kör! De är iväg, galopp 1, Sweet Volbit utifrån, 6, Leland P. Hill, där finns också Promise Häggenäs nummer 2, galopp även för 5, Il Conte, längre ner också galopp för Red Rooster, Leland P. Hill tar hand om kommandot, galopp för Speedy Pat MG, vi har där på utsidan om Leland P. Hill där sitter... Diskvalificerad nummer 1, Sweet Volbit, Rauno Pullinen. Första häst i andra spår, Prins Rigby. Andra utvändigt, Mäster Sauron. Hängandes i tredje, backar nu, gör Houdini JC. Samtidigt som Leland P. Hill kommer upp till 500 meter, gör det där. Avverkar de på 18,6, lugnt och behagligt. Vi har det rygg på ledaren, 2, Promise Häggenäs. 4, Prins Rigby. Där finns Mäster Sauron, Ace Joe Gar. Vi har där också nummer 12, Freckless. När vi nu har dem 900 meter till mål, leder gör Leland P. Hill, Promise Häggenäs, tredje invändigt, där sitter Sten Surprise. Vi har längre ner på innerspår också med Awaited. Då provar de i spåren, Mäster Sauron drar tåget snabbt fram där också. Doldis vill också vara med, 1000 meter där på 17,8. Då har Mäster Sauron parkerat utvändigt, ledaren snabbt fram, fort via spåren. Doldis försöker ånga på. Vi har där i rygg på ledaren, Promise Häggenäs. När vi nu går in i slutsvängen, tredje invändigt, sitter instängt läge, Sten Surprise, när vi har tre hästar i bredd. Vi har dem i mitten av slutsvängen, Leland P. Hill, Mäster Sauron, Doldis längst ut i banan. Luckan uppenbara sig för Promise Häggenäs, provar Ace Diogari långt ner i kön. När vi nu har upploppet kvar, tre hästar i bredden, nu upploppet nalkas, Leland P. Hill, Mäster Sauron, Doldis långt ut i banan, mellan hästar, Mäster Sauron, Doldis kopplar ett grepp här nu med kort bit till linjen. Vi har 14, Sten Surprise som snabbstyker, störtdyker här, vi har 11, Doldis före 14,8. Eyes will see the sun. Might take time, but I'll see it when I'm back on my feet again. When I'm back on my feet again, I'll walk proud down this street again. And the här kommer Per med breaking news. En trippel idag ska jag säga. Stort grattis. Tack så mycket. Men han höll på nypare Pettersson till slut. Ja, han är omöjlig Thomas. Men med lite rättvisa så var det väl jag som borde fått vunna det här då. Ja, det var ju din tur. Och han har ju vunnit lopp åt Alsen idag. Och nu gjorde du det också. Ja, men det är ju en fin häst i grund och botten det här som har haft lite skadebekymmer och sådär. Men vi får hoppas att Olle får tillbaka. Såg väldigt bra ut. Vad säger du Per? Ska du springa ett lopp på måndag? Ja, tanken är ju det. Vi får väl se hur Open Trot helgen artar sig så att säga. Men planen är att jag ska springa ett löplopp själv då. Ja, just det. Vad är det för någonting då? Nej, det heter blodomloppet. Det är, pengarna går ju till bra grejer så där. Och det är roligt att utmana sig själv lite grann också tycker jag. Absolut, så är det. Lycka till där då säger vi. Tack, tack. Per Linderoth, först Open Trot helg. Och sen långlopp. Men nu segerreflering. Snygg trippel idag. Per Linderoth. Children laughing, gonna hear the voice of sin. Won't be long till I hear them. When I'm back on my feet again, I'm gonna feel the sweet light of heaven shining down. It's
one sweet day, I will feel it. When I'm back on my feet again.